på er. Hur är det med er? Hej, hej. Mick och prata i, så att ni får hålla er själva. Tack. Ni kan ju det här. Ja, men precis. Alltså, ja, vi måste ju först address the elephant in the room. Okay. Det som hände med Amanda. Ah, så alltså, hemskt. Wow. Så hemskt. Jag har aldrig sett det någonsin. Alltså, nej, inte heller. Ever. Vad tänker du om det? Vad är dina tankar om det? Ja, alltså verkligen jättetråkigt när det händer. Men hon fortsatte ju verkligen och körde skitbra. Och så här, alltså hon tappade lite fokus, men ändå så här, hon gjorde det jättesnyggt tycker jag. Precis. Jag måste såklart bara säga, Erik Rapp och Jens Hull står ju såklart med mig här. Idol från 2013. Nej, men vad hade du gjort om det hade hänt dig att du liksom fick en gnista i halsen? Jag har ingen aning. Det är omöjligt att svara på. Ja. Jag hoppas att jag hade fortsatt köra bara, men det är så här, gud vilken grej. Usch. Jag har ju så pass hes röst redan, så det hade nog inte märkt. Nej. Nej, jag skojar. Jag hade försökt att fortsätta så gott går, precis som Amanda gjorde. Hon är ju skitstrång alltså. Att hon inte bara liksom, man skulle ju kunna gjort vad som helst där egentligen. Precis. Men hon kör igenom ändå och försöker liksom. Det är svinbra gjort. Hur tror ni att det här kommer påverka röstningen nu där hemma? Tror ni att hon liksom får större chans att gå vidare, eller blir det en motsatt effekt? Vi pratar precis om det när Martin har gått vidare, att det kanske ändå blir Amanda som går vidare, för att hon nu får stöd genom tröströster, kallas det. Mm. Att man tycker liksom att fan, man vet att hon kan och därför röstar vi. Nu måste vi rösta ännu mer för att det där hände. Och sen att man kanske vill höra nästa låt. Ja, jag liksom, visst. Så att hon får leverera där liksom. Vad tror du då? Tror du samma sak eller? Ja, jo, jag tror det faktiskt. Men det är nu också när Simon och Amanda är kvar som är två så här väldigt personliga och starka artister. Så det är svårt, ja, det är svårt att säga, men det borde ju påverka så att de vill höra en till låt och kanske rösta lite extra. Precis. Och det kanske är rättvist. Jag vet inte vad jag vill säga. Jag vet inte heller. Det. Alltså, det är ju jättesvårt. Men det är för att det är ju liksom verkligen en unik situation att det händer något sånt här. Jag har aldrig sett någon liksom hosta sig igenom en låt och verkligen försöka. Men det, å andra sidan så har vi även Simon som valde en annorlunda låt om man tänker för själva Idolforumet. Vad tänker du där Jens? Du är ändå lite mer rockig. Det kan antingen gynna honom eller skälpa honom faktiskt. För de svenskarna där ute kan acceptera den. För att i slutet så blir den låten ändå jäkligt bra alltså. Precis. Den är lite sådär märklig tror jag folk tycker i början. Det blir så mycket, det blir som en rap nästan. Precis. Fast i rockform. Men sen i slutet. Jag tänker på Guitar Hero. Ni vet, ja, Guitar verkligen, Hero 3. Verkligen. Men sen i slutet så exploderar den där. Så han var med där alltså. Jag tyckte det var svinbra. Verkligen. Jag tycker också att det var jättebra. Det var så himla bra. Bra. Ja, vi får helt enkelt se hur svenska folket röstar. Ah, nu, det kommer spänd. Bli sjukt spännande.